Hej och välkommen till Artfulness. Det är jag som är Fanny och i det här klippet så kommer du att få mina absolut roligaste knep och tekniker med hur du kan måla med helt naturliga material som du enkelt hittar utomhus. Kom ihåg att gilla och prenumerera så du får alla kommande klipp som släpps med ny inspiration och kreativa tips. Så jag har varit ute i skogen och plockat på mig lite löv, kotte, bark och barr ifrån tall. Och det här är allting plockat egentligen från nedfallna grenar som finns på marken. Och det här tror jag är väldigt viktigt. Så att så här, ska du gå ut och plocka grejer, var lite mindful med vad du plockar och se till att det är sånt som redan ligger på marken. Så jag kommer visa lite olika sätt som man kan använda sig av det här materialet på. Så vad jag börjar med att göra är att ta ett löv och egentligen bara penslar på färg på baksidan av lövet. Och det här är någonting som jag har med mig från att jag var liten. Vi gjorde jättemycket det här på dagis och tillsammans med min mormor. Och det blir alltså alltid lika häftiga resultat. Så att egentligen bara så här, pensla på färg, tryck bladet eller lövet emot pappret och sen så kan du liksom smeta ut så att du verkligen får hela lövet tryckt emot pappret och dra försiktigt bort så ser du vilka otroligt härliga mönster och effekter som man lätt får till. Som du ser så har jag valt att använda mig av neutrala färger i form av en mörkbrun, en warm grey, en gul och en vit. Och det är för att jag främst vill egentligen kunna få fokusera på känslan av effekterna och mönstren av de här trycken snarare än kulörerna ifrån färgerna. Och sen så är det ganska roligt också att våga trycka till de här löven på olika sätt med olika mängd färg på för att också få då olika effekter, några lite mer tydliga, några lite mer abstrakta. Något av det roligaste som faktiskt finns att måla med är lite vassare saker som de här tallbarren. Så att bara doppa dem i färg och sen slarvmåla ger otroligt häftiga, ganska rispiga effekter på pappret. Och det här är någonting som jag tycker är så himla härligt för att det blir inte så täckande men det blir ett otroligt härligt och intressant uttryck med det. För att leka ännu mer med mönster så är det jättekul att ta kottar och rulla dem i färg och sen liksom rulla av färgen på pappret. Det blir väldigt roliga mönster, man har inte så stor kontroll på vart och hur de dyker upp. Och det är just det här som jag gillar med att använda material som är lite mindre klassiskt konstnärsmaterial. För att behålla den här levande effekten och väldigt okontrollerade effekten så använder jag fingrarna för att måla ut mer färg på min målardagbokssida som är 300 gram tjockt akvarellpapper. Och den här lilla barkbiten var faktiskt den mest effektfulla varianten som jag hittade under min lilla skogspromenad. Så att när jag penslar på den här med färg och sen börjar trycka det emot så tycker jag att det blir ett otroligt häftigt mönster. Det påminner liksom lite grann om så här leopardmönster tycker jag. Och genom att bara trycka den i färgen så är det liksom bara delar av färgen eller delar av den här barkbiten som kommer i kontakt med pappret och det är det som också gör att det blir så otippat men så härliga effekter utav det. På den andra sidan så väljer jag att faktiskt utgå med en bakgrundsfärg som är ganska mörk. Så den här mörkbruna är någonting jag börjar med att pensla ut och det är för att leka lite mer med effekterna av just kontrast och se vad som händer om jag utgår ifrån en mörk bakgrund och sen lägger på ljusare mönster ovanpå. Så istället för att lägga på färg med de här barren så tar jag dem direkt och börjar rispa i den här blöta bakgrundsfärgen som jag har målat på. Det är så himla kul att ta in andra element än bara klassiska penslar och målarmaterial. För egentligen allting som är utanför boxen vad kommer till måleri och kreativitet är också sånt som oftast hjälper oss på traven till att våga skapa ännu mer fritt och verkligen experimentera på ett sätt som känns genuint roligt för en själv. Thank you.
Hoppas du känner dig inspirerad av de här olika teknikerna du lätt kan få till med material du hittar utomhus. Lämna gärna en kommentar och kom ihåg att gilla och prenumerera så att du får alla kommande klipp som släpps framöver.